Hallå, idag ska vi testa på att använda läppsynkning som finns inbyggt i Animate CC 2019. Så vi hoppar in med en gång, skapar ett nytt dokument. Vi kör 800x600. ActionScript valt, inte för att det spelar någon roll i denna, men då ska vi se. Då ska vi göra en karaktär och så ska vi synka vad den karaktärens rörelse med vad som sägs i ett ljudklipp. Så jag börjar med att skapa karaktären. Vi gör ett huvud. Så tar vi någon ljusfärg här. Och det blir enklast möjliga karaktär här. Ingen kantlinje där tänkte jag. Så. Gör vi lite ögon. Sådär. Och sen ska jag ha pupiller med. Så. Kanske inte sned precis. Sådär. Ser lite lagom. Lite smådum ut. Då ska vi ha en mun. Så. Och det är munnen som sen ska läppsynkas. Så då ritar jag först en neutral mun som inte uttrycker eller säger någonting. Den måste vi göra till en symbol. Så jag markerar den. Vicknaden är markerad. Vill du vara helt säker på att allt är markerat till munnen så trycker du på nyckelbilden här uppe i munlagret. Och då blir den här grafiken lite prickig. Högerklicka på grafiken. Välj konvertera till symbol. Och se till att det är grafik här nere då. En mun. Så, sen ska vi ha ett ljud och synka det till också. Så skapar jag ett ljudlager. Audio. Och då finns det en hemsida. Om du inte vill, du kan spela in något eget så du säger, men vill man inte det så kan man gå in till den här sidan. Där man omvandlar text till tal då. Jag ska prata engelska här tror jag. Hur det låter. Så kan man välja olika röster här då, så här Mike med amerikansk röst och engelskt och sånt där. Det finns ingen svensk på just denna sidan, men det finns säkert andra. I'm a little round head kan vi se vad man säger. Se hur det låter. I am a little round head. I am a little round head. Låter ju bra. Laddar vi ner den. Hämta länkad fil. Sådär. Och så ska vi importera den då. Har man den nyckelbilden markerad i rätt lager. Arkiv, importera. Importera till scenen. Text to MP3. Öppna. Och nu ligger den där, man ser den som ett litet streck där. Så jag kan förlänga de här bilderna så att vi ser hela. Infoga bildruta. Så ser vi ljudet här vid. Trycker jag Ctrl Enter nu. I am a little round head. I am a little round head. Så hör I vi am a little round. vad han säger. Sen vill vi att det han säger här nu, I'm a little round head, ska synkas. Rörelserna på läpparna ska synkas till det ljudet då. Så för vi kan låsa det där ljudlagret också. Så för att göra de olika munrörelserna här så måste vi gå in i grafikklippet. Så dubbelklickar vi här på grafiken. Ser ut så här. Mun. Och här gör man en nyckelbild för varje form på munnen kan man säga. Så det första här nu är neutral. Då klickar jag på nyckelbilden och så ser ni att det finns etiketter här vid. Här kan jag då skriva att det är neutral. Trycker enter efteråt. Sen sätter jag en ny nyckelbild. Då kan jag infoga en tom nyckelbild för jag vill ju rita en ny mun för varje nyckelbild här. Tom nyckelbild så försvinner munnen och så ska jag rita en mun för ett annat ljud. Då
kan vi göra för A till exempel. Ser ut sådär. Lite lagom smådum. Och då skriver jag etiketten A. Ny tom nyckelbild. Och då kan vi göra att den säger E. Skriver det. E. Ny tom nyckelbild. Då kan vi rita ett F. Som är besviken på något. F. Då kör vi en ny tom och så gör vi ett L. Sätter etiketten L och det här etiketten här gör det lättare att välja sen när man ska synka det. Så måste tala om vilket ljud som går till vilken. Nu glömde jag ta tom så du får trycka delete istället. Och då gör vi en O. Och lite för stort där. O. Så. Bokstaven O där. Ny tom. Så finns det ett ljud som heter woo. Ser väl ut så där typ. Woo. Så. Och sen har vi S. Också ganska brett. Bred mun när man säger S. Så. Och ju fler man gör här ju bättre blir animationen. Sen hade vi M också. Sådär. Så kan man ju använda olika viner till olika saker. Men det här tror jag räcker. Det finns flera då. Vill du veta hur man ritar munnar till olika ljud då så kan man söka på LipSync så får man oftast upp en provkarta med olika bilder som man kan använda sig av. Okej, så nu ser det ut så här. Och nu synkar den inte alls. Så jag kör Ctrl-Enter nu. Så kör den bara alla de bilderna. Om och om igen. Så nu trycker vi på mun här. Och sen klickar vi på själva munnen här nere. Och då ser ni att det dyker upp någonting som heter läppsynkronisering. Så klickar man på den. Och då har den alla ljuden här. Så ser ni neutral. Det är A, D, E, O, M och så vidare. Så det gäller att välja vilken som är vilken här. Så A. Och så har jag varit smart och döpt den till A. Sådär. Det glömde jag säga att det fanns någon som hette. Då kan vi ta någon som ser lagom ut som D då. Kanske E ser likadan ut. E, F, hade vi någon F? Där hade vi en F. L hade vi också. M tror jag gjorde en med. Jajamän. Och O, det var den. Och O gjorde också den som ser jättekonstig ut. U, det är typ som O. Och S gjorde jag med. Och R glömde jag. Så det kan vi ta neutral bara. Och sen ser ni här nere. Synka med vilket lager. Audio. Och jag har döpt mig till audio där. Så audiolagret. Så är det den som ska synka med. Och så tar man OK. Och så tänker ni lite. Och sätter ut massa nyckelbilder. Så nu ser det ut så här när jag trycker förhandsgranska med Ctrl-Enter. Eller Command-Enter på Macen här då. I am a little round head. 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 Snyggt, va? I am a little round head. Fantastiskt. Det kom upp sådana här dubbletter, varningar för duplicerad etikett. Ingen aning om varför den gör det. Men det påverkar inte resultatet. Så att, men vet du varför den gör det? Skriv gärna en kommentar i så fall. För jag har ingen aning. Och så ser ni, nu blir min I am a little round head. Inte jättefint när man ser huden genom munnen där. Så ju mer jobb du lägger på din mun, ju snyggare blir det. Så, det var det hela. Hoppas det går bra. Lycka till!